Hej YouTube! Idag ska vi göra lite bromsunderhåll här. Ytterligare lite service på den här gamla 940. Bromsbeläggen bak är väldigt trötta på den här och behöver bytas. Men också bromsvätskan här ser ju inte allt för vacker ut. Se om jag kan visa lite bättre. Det är nog den grisigaste bromsvätskan jag har sett. Den här bilen har ju stått i skogen i några år och vem vet hur många år innan dess den har stått. Det har ju varit några ägare innan som har tänkt att de ska göra ordning den här bilen. Så jag vet att den har stått i åtminstone 2-3 år i alla fall. Och säkerligen många år innan dess. Bromsvätskan säger de ju på bilprovningen att det bör man byta varannat år. Så övernitisk har jag aldrig varit. Jag har aldrig bytt bromsvätska själv faktiskt på en bil så här, utan jag har bara luftat bromsar och fyllt på lite sådär. Men nu ska vi göra ett totalt ut med all bromsvätska. Bromsvätska suger ju åt sig vatten med tiden och bromsvätska i övrigt är ju väldigt korrosiv. Så att det vill säga det rostar och något som genererar rost blandat med vatten. Jag är väl inte så himla bra för bromsrör och andra bromsdetaljer. Så vi byter i alla fall. Den är ju säkert jättedålig också ur att faktiskt få bra bromsverkan. Så där. Man vill ju ha ut trycket på klossarna så att säga. Biltema har fått stå för den nya bromsvätskan. DOT 4. Kör vi idag. Jag har av en annan anledning köpt med en liten låda här. Som kommer från Dealproffsen AB tydligen. Det är något företag som importerar Kina-grejer. Som exakt samma kit finns ju på Wish och så vidare då. Så, här har jag köpt med en vakuumpump. För jag behöver göra lite vakuumtestning på andra grejer. Men med den här vakuumpumpen så kom det då en sån här kopp. Och ett sånt här lock som man ska kunna använda för att lufta bromsar. Så det tänker jag väl prova också då. Och så man kopplar ju helt enkelt en slang hit till denna ändan. Och så ska bromsvätskan komma ut här. Och här då har man ett hål som går till denna. Som man ansluter då till vakuumpumpen. Och så genererar man ett undertryck och så sugs ut vätskan då helt enkelt. Det här är ju inget bromsluftningsverktyg egentligen så. Det finns ju de som har fräcka bromsluftningsverktyg som man kopplar på tryckluft och sånt där. Som suger ut vätskan som ingenting. Men man måste inte ha det. Det här använder jag mest för att jag har det nu. Får se om det funkar. Och det kanske också är vettigt om man ska tömma hela bromsledningen. Ända bak tänker jag. Det är väl en ganska lång ledning här då. För att komma ända bak till från behållaren här till höger bak. Är väl den allra längsta. Förhoppningsvis kan man suga ut det här med det här verktyget då, annars vet jag inte om allt verkligen hade kommit ut om man bara öppnar luftningsnippen. Då kanske man hade fått fylla på ny vätska för att få det att komma ut och sen titta på färgen på den, hur den ser ut när den kommer då. Jag tänker nog tumma mitt system så gott jag kan och sen får vi fylla på och så luftar vi dem lite grann och så ser vi om det kommer lite extra gris i skvätte så kanske vi luftar och ta lite extra då så att vi får ut det sista grisiga bromsvätskan där också. Här får man ju vara extremt försiktig så man inte drar sönder dem. Då har man ju gjort det till mycket mer arbete. Så jag har smörjt upp här flera gånger med flera dagars mellanrum sådär då. Så att innan jag lossade dem och sen kör fram och tillbaka så här. De här luftnipplarna är ju storlek 9 och 11. Fram är det väl 11 och bak är det väl 9 då. Så kanske man borde börja här uppe och tumma själva behållaren. Men jag skiter i det. Jag vill pumpa med min pump här nu. Så jag kommer koppla på den här på bromsnippen och pumpa och se. Om man har ett sånt här verktyg. Hur lång tid tar det? Orkar man suga en hel sån behållare genom den trånga slangen och ut? Bara för skojs skull. Får prova lite. Så, då är vi riggade här och så testar vi lite grann. Tar vi av den här lilla gumminippen här först. Du bara vill komma ut. Så, där kom du av. Jag har som sagt lossat de här bromsnipplarna innan. Så att, får vi se här. Sitter det ju lite. Så. Nu är den öppen.
Se om vi kan få med behållaren här. Någonting i bild. Här kommer det lite vätska. Hoppas ni ser det också. Slangen i alla fall. Börja droppa ner så smått i behållaren här nu. Men vi pumpar på lite grann. Jättemycket här och så pumpar vi så mycket vi kan. Hoppas vi att undertrycket här är tillräckligt för att det inte ska komma ut massa bromsvätska i. Ja, men behållaren börjar fyllas på här. Jag vet inte, den här behållaren rymmer ju inte så mycket som kärlet gör där uppe, så att vi får väl ta det lite varligt här och inte suga ut för mycket. Så jag fortsatte pumpa en liten stund till. Fick lite mer snits på det och det var ju enklare när inte kameran stod i vägen. Fyllde behållaren här i alla fall. Så det är ju 110 ml. Kan vi ju titta på den här behållaren då. Jag har väl tagit inte riktigt hälften, men så mycket. Jag tänkte vi skulle titta lite här på bromsvätskan för skojs skull. Jag har väl vispat runt den lite grann här, men jag tyckte när jag stod med den där nere att den bottersta skiktet var väldigt mycket mörkare än det översta. Tyvärr har jag väl kanske vispat runt på den här. Jag ska se om jag kan öppna behållaren här lite. Väldigt svart. Det var ju precis som vi såg när vi öppnade locket. Ja, vi ser inga skiftningar här nu. Håller upp den mot ljuset här. Inte så fräsch i alla fall. Jag tyckte först att det låg kanske 20 ml mycket svartare. Men det kanske var jag som förvillade mig i skuggan där. Men det känns väl som att hela bromsvätskan är lika grisig. Vi fortsätter att jobba på. Så, jag har tagit ut 125 ml här igen kanske. Och säga att denna gången gick det mycket enklare. Gjort lite justeringar här. Jag vände på oket så att det hänger upp och ner på. För luftningsnippen sitter ju i toppen på oket. Så att då får jag ju lättare att tumma det. Genom att hänga det så här också så sitter ju bromsslangen ganska plant. Så den går inte upp så mycket som den gjorde innan. Det här gjorde ju att det rann på lite enklare. Och sen var det väl kanske att kamerastativet inte stod i vägen heller också. Men det här pumpade upp ett rejält vakuumtryck. Och sen öppna nippen rejält gjorde att det rann på bra. Så 110 plus 120. Vi tömmer av detta och så pumpar vi lite till så får vi se om det blir tomt. Så. Jag pumpar och pumpar. Det kommer ingenting mer här. Tänkte visa. Det är ju inte slut i behållaren. Men. Vi går runt här lite. Det är väl så fiffigt här då så att. Den är uppdelad den här behållaren så att frambromsarna suger härifrån. Här för övrigt sitter väl något som man kanske borde använt för att tappa av det här. Och att det är en vägg här i behållaren då som gör att bakbromsarna kanske plockar därifrån då. Så att nu är den väl faktiskt tom här. Så vi tömde ner hit i den sträcket då. Där skiljeväggen går antagligen. Och dit. Och det ska vi kolla hur mycket det var då. Så det var ju 110 plus 120 plus 80 ungefär då. Kan man tumma här framme. Så 300 ml lite drygt där då. Så att, så mycket får man ut här framme. Resten får vi ta i bakbromsarna. Yes, då
är det här på vänster fram och jag har ju redan tömt på höger fram. Så att det här är ju det som låg i ledningarna i princip då vi får ut här. Behållaren är tom. Så 50 ml ungefär fick vi ändå ut här. Och bara av att släppa nippen kom det ingenting. Utan jag har ju behövt pumpa här med min vakuumpump. För att det ska komma. Men nu känns det som det är slut. Så 60 ml kom det. Och det får vara bra. Så att vakuumpumpen och jag har även hängt oket upp och ner på här nu då. För att luftnippen sitter ju vanligtvis i överkant. Så hänger jag oket upp och ner på blir slangen dels lite planare. Men också att då sitter ju luftnippen i botten. Får vi ut allting. Så. Mm. Då har vi tömt bromssystemet här fram i alla fall. Kommer det väl mer där bak sen. Så, då har vi satt åt den. Så. Då var det helt tomt på bromsvätska här fram. Så. Ett sista litet moment här. Den här nippen har jag redan lossat på innan. Så det är ju tomt här då. Så här är det då 11:ans nyckel. Här fram. 9:ans nyckel har jag på nipplarna där bak. Så lite udda konstiga storlekar här. Tar vi min gamla här som har suttit på under målningen. Och kommit lite färg på. Och så plockar vi fram en splirrans ny här. Sätter i nu då. När vi ändå håller på. Så hoppas vi att den här tar ett tag på sig innan den rostar fast. Men bromsvätska är ju extremt korrosivt då. Så att det kanske inte hjälper speciellt mycket. Och de här drar jag inte speciellt hårt här heller nu då. För att det här ska ju luftas sen då. Men nu har vi en ny nippel i alla fall. Och passa på här då att sätta på också våran lilla gummihatt här. Så att vi inte glömmer den. Så, snyggt och fint. Skulle man kanske gjort något åt resten här inne. Tvätta bilen i hjulhuset är ju ett tips innan man kör in och grejer med bromsar. Så slipper du drösa så mycket här från all skit som sitter i hjulhuset. Så, men vi börjar oss närma oss här. Vi tar oss framåt och vi ska ta oss bakåt på bilen och greja lite där bak. Så här, så här ser det ut nu då. Så att det är tomt här bak. Halva är tom här, men det ligger lite kvar här. Och det är det vi kommer behöva suga ut via bak då. Och tumma dem där bak. Så, så har vi ett helt tomt system. Så ska vi fylla på sen och lufta systemet med att fylla hela ledningarna och pumpa ut luften här med min vakuumpump. Ska vi se hur det går. Yes. Så, då har vi varit på här på den här luftnippen då. Nu är vi höger bak här. Och det bör väl vara den längsta ledningen. Vi ska ju ta vänster bak också så vi tummer helt och hållet. Men vi går framåt. Så. Vi ser här. Vi behåller den här framme helt tom i alla fall. Så att det är bra det. Vi kollar här. Hur mycket vi fick ut ungefär. Ounces kanske vi inte kör med här i Sverige. Vi vänder på behållaren 100 ml. Ser jag ungefär är ganska exakt. Ser om jag håller den speciellt rakt här. Men det känns som att det är runt 100 ml. Hur är vinklaren här så. 100 ml fick vi ut höger bak när vi hade tömt här fram då. Sen finns det väl lite granna i röret till den högra då. Men det bör ju inte vara så himla många millilitrar. Men ja. Ska man ju inte göra så här då. Det här är ju som sagt väldigt korrosivt.
Så, det börjar rosta. Jag ska se om jag kan öppna locket här. Så, då har vi tagit av locket här. Titta lite grann på det som kom ut här. Ja, det är ju brunt är det ju, men det är ju inte krämigt som milkshake ännu i alla fall. Så, vad tycker du? Var det dags att byta det här? Eller skulle jag ha kört längre på det? Kommentera gärna vad ni tycker. Är jag en fegis som är alldeles för övernitisk och byter det här? Jag tänkte vi filma lite medan vi häller här så får vi se hur det ser ut i en stråle. Nu har jag lampa på här också så att nu får ni riktigt bra ljus på den här strålen. Den kanske ser lite ljusare ut än... Ja, jag kanske uppfattar den men... Ja, så såg det ut i alla fall. Då har vi tömt den. Då har vi vänster bak och tömma. Så fyller vi på sen igen och luftar. Jag var lite ivrig här på vänster bak och ville få det gjort. Då tar vi av hatten. Sätter på nyckeln först. Och sen på med den här slangen då. Så öppnar vi den. Och den här var tydligen lite rundad. Så då är det ju bra att vi har nya här. Den sitter lite granna. Och så tänker jag bara slå till här lite grann en gång. För jag vet att de här är lösa redan. De är förlossade. Så att den kommer komma. Om jag bara får till. Där ja. Ett slag. Ordentligt så är den lös. Hade den här inte varit förlossare nu så hade man ju haft ett riktigt problem. För de här brukar ju sitta som bara den. Bromsvätskan kommer ju här på här. Och det börjar rosta. Så att det är ju inte något roligt. Att behöva ta loss en sån som är rundad redan. När den sitter som berget. Så att här kommer vi sätta i nya. Vi sätter på pumpen här nu då. Det var ju det vi skulle göra. Se om det fanns någon bromsvätska kvar. Eller om vi sög ut alltihopa från andra änden. Någonting bör det väl finnas här. Kan jag väl tycka. Nu är det väl så att det. Det vi märkte fram var ju att. Det är allra bäst om man kan vända på hoket. Men. Vi pumpar på här och så. Verkar det ju komma lite grann ändå. Kanske inte ska förvänta oss så himla mycket mer än det. Kommer det något mer i slangen här tror jag. Jag vill se här om jag kan hålla det någorlunda plant och vilken sida vi är. 15 ml ungefär som var kvar vänster bak efter vi har tömt alla de andra. Skruvar åt den här lite lätt bara så att ingen står och helt läcker. Så fylla på ny bromsvätska här nu då. Vi passar på att kolla ner lite i den kanske. Det inte är så himla mycket. Jag tycker den ser ganska grisig ut ändå. Så, då var vi här framme igen då. Tar vi av locket. Sitter det en sil här? Ja. Se här. Har jag en hel sån här flaska då. En halv liter är det tydligen i denna. Och här sitter ju ett lock på den här då. Så att det här är ju engångsflaskor. Även om man bara använder lite så när man bryter den här förseglingen så börjar den här suga åt sig vätska. Och man kan inte ha en sån här ståendes öppna då liksom. För då är ju den bromsvätskan redan kass innan man ens häller på den. Engångs som sagt. Ser vi till att inte kladda med den här då för att korrosivt. Allt det här kommer på kommer rosta som bara den. Så vi försöker hälla här utan att spilla då. Det kommer ju aldrig gå men man kan göra sitt bästa.
Ja. Börjar fyllas på där bak då, som är till frambromsarna. Så kommer det väl komma över barriären här och rinna fram även i behållaren då. Där bakbromsarna plockar. Där börjar det komma upp då. Och så toppfyller vi den här nu då, för att det kommer ju sjunka här. När man börjar lufta bromsen här nu då. Nu är ju hela våra rör helt tomma. Och det som inte får hända är ju att den här behållaren blir tom. För då börjar vi suga in luft i systemet. Det är väl ingen större risk kanske att den blir tom. Men ändå, man måste ju se till då när man luftar här. Nu ser jag att det börjar komma här uppe. Så nu är den väl i princip knökfull då. Jag tror att vi pausar här så länge. Svårt att säga, men det kanske har gått 3 av de här 5 deciliterna ungefär. Så nu tror inte jag att luften i rören här kommer försvinna av sig själv. Utan vi börjar väl lufta. Och då är ju frågan i vilken ordning man ska köra här. Sannolikt så är det väl bäst kanske att köra längsta ledningen först. Så vi börjar höger bak. Bör ju vara längst bort från den här behållaren. Och således ha den längsta ledningen. Jag vet inte riktigt vad som är bäst här. Ja, man kan ju ha olika teorier om det här kanske. Vi börjar, den kommer ju fylla, suga mest vätska här ur i alla fall. Så får vi se hur mycket det sjunker när vi tar höger bak. Och hur mycket vi behöver oroa oss för. Det är kanske så att vi tar höger bak. Sen fyller vi på här en gång. Och sen kan vi nog ta de 3 andra. För då är systemet nästan fullt. Eller ledningarna nästan fulla när den längsta ledningen är fylld så att säga. Så vi kör höger bak. Så, då har vi här igen då, höger bak, tar av den, sätter vi på den här, så, 9:ans nyckel här bak som sagt, och så sätter vi på vår lilla behållare med pump här, så öppnar vi här, nu räknar jag med att vi får ut lite grisig vätska här som låg kvar i oket eftersom vi inte vände på de här oken när vi tömde dem då. Men vi får väl se här hur det ser ut när vi börjar pumpa. Pumpar och vi pumpar. Se om vi kan öppna lite mer. Tryck eller vakuum här. Ja, det har kommit kanske lite grann i behållaren. Nu börjar det hända saker här. Nu hör jag hur det kommer vätska. Så. Jag har inte tänkt att det ska bli helt luftat här nu. Utan bara att vi har någorlunda fyllt upp ledningarna. Så jag stänger det här lite snabbt. Där har vi i alla fall stängt. Så, tar av den här, visar lite granna. Så såg det ut. Visa här i. Ja, det är ju ganska mörkt det här också. Men
en del ljusare. Så att det var nog en del gammalt som låg kvar i bromsoket här. Som vi fick ut nu då. Och vi har mestadels fyllt ledningen här, i min uppfattning. Sen är inte det är helt luftat här, men vi gör lite grovt först. Så fyller vi de andra också. Så ser vi vart vi landar sen. Då har vi fortsatt här lite grann här utanför bilden. Och jag har nu pumpat lite grann på allihopa bromslipplarna runt om. Plocka ut ungefär 40-50 ml. För att jag ville plocka ut lite vätska. För att tumma eventuellt det som var kvar av gammalt i bromshoken då. På de 40-50 ml så fick jag sen hälla på också i bromsvätskebehållaren. Och där gick det på ungefär en deciliter. Skulle jag uppskatta. Så att kanske en och en halv till och med. Så att någonstans mellan en halv till en deciliter åkte väl in i rören då. Och yes. Det var ju lite dumt att jag gjorde detta. Nu har jag ju inte liksom luftat oken, utan jag har bara fått ut vätska i rören. Och här emellan så kanske jag borde ha gjort egentligen mitt jobb jag ska göra på de här oken här bak. Jag tänkte, här ska vi ju byta bromsbelägg, och det är väl inga konstigheter med det. Vi ska ju också byta bromsnipplarna, och där kommer det väl läcka ut lite bromsvätska nu då. Men jag tänkte också passa på att måla de här oken här bak och göra i ordning dem lite grann. Så vi kollar på andra sidan. Så, då var vi klara med luftning och bromsar här. Jag vet inte om man kan se vilken nivå det är på här, men det har sjunkit en bit ner hit ungefär. Vi gjorde på gamla klassiska viset att vi hade en person som trampade ner, och vi började då längst bort, så höger bak, sätter en sån här slang med behållare på, och så öppnar man luftnippen och så trampar man ner, och så stänger man luftnippen och så släpper man upp spiralen, får man ropa till varandra, och så fortsätter man så. Öppna luftnippen, trampa ner, stäng luftnippen, släpp upp bromspedalen. Fortsätter så tills det inte kommer några luftbubblor. Och så kör man höger bak, höger fram, vänster fram. Då har man ju gått från längst bort till närmast den här behållaren. Och så kollar man ju här då så att det inte sjunker. Så att det tar slut här. Alltså, det får vi inte sjunka under denna linje då, eftersom det var delat fram och bak. Så att det ska vara ganska fullt här hela tiden. Och nu var det ju inte så mycket luft i systemet. Vi hade ju förpumpat här med vakuumpumpen och sånt då. Så att det gick ganska snabbt och smidigt. Men lite grann fick man ju trycka ut då för att vara säker på att det inte var någon luft kvar. Så nu tar vi ju den här bromsvätskan vi har kvar här. Sista här. Det är ändå förbrukat nu när den är öppnad. Så passar vi på att hälla på här så att vi har gott om bromsvätska i. Jag ser här. Där har vi någon slags max. Jag ser. Där har vi en maxsträck. Så vi kommer väl fylla upp till den max då. Det är väl lämpligt kanske. Men inte mer. Så sen är det bara att skruva på hjulen igen och ner med bilen. Så är det klart för denna gången. Det blir mer arbete på den här bilen sen, men nu har vi i alla fall fixat bromsarna. Så att inte att glömma nu är ju det första när man startar upp bilen. Då kommer ju brake boosten här på power. Då pumpar man på bromsen för att se till att alla bromskolv är uttryckta. Så att man faktiskt kan bromsa. Glöm inte att prenumerera. Och ni får gärna kommentera och gilla också. Men prenumerationer uppskattas ju. Det är ju så Google mäter ens prestanda. Och man behöver prenumeranter för att få funktioner på YouTube då. Så att det är inte ens 2% som prenumererar av de som tittar på videorna. Så att några till hade gärna fått trycka på prenumerera-knappen. Det uppskattas jättemycket. Och det är ju det som gör att man tar sig tid att filma de här grejerna. Så
Kan väl, jag har väl några uppslag till på, det verkar populärt till exempel med elektronikfelsökning, och jag har en del kunskap om instrumentklustret i de här, speciellt de här 91-92-orna då, som jag har ju en 740-92, så skulle kunna göra en video där jag delar med mig av det jag har lärt mig om den, så det kanske blir lite lättare för folk att felsöka sin hastighetsmätare och sånt här då. Det är ju ett klassiskt problem på 92-orna. Jag är säkert precis samma på 91-orna. Finns kanske inte jättemycket information om det ute på nätet, eftersom de flesta pratar ju om de äldre modellerna som där det är ett problem att lite kugghjul och sånt blir utslitna. Och det är ett mekaniskt problem. Medan på 91 och 92 så är det ju elektriskt, dåliga lödningar, dåliga kondensatorer. Det är ju så, kondensatorer håller ju i 25 år, så att det är ju dags att byta dem liksom. Bra kondensatorer ska man väl säga då, håller i 25 år. Så det är dags att byta dem, så jag får se hur mycket kraft jag orkar lägga på det. Jag har ju fungerande instrumentkluster och plocka isär det bara för att visa, kanske inte är skitroligt, men vill ni se sånt så prenumerera och kommentera, så det verkar som att de andra tankmätarproblemet jag hade på den här bilen med, som var i instrumentklustret, verkar vara en uppskattad video. Så säg till vad ni vill se, så får jag kanske lite motivation att faktiskt spela in det också. Och glöm då inte prenumerera. Ha det för nu, hej hej!